5,25 då får jag säga på den 15-16. Det är så här, det är så här med duell här. Och då är det så här med skogliga. Det är Marita Lassvall som kommer häppan här. Väldigt bra. In mot den andra svingen här. Och så är det nummer 5 på ställen. Har den laget upp sig. Så här kör vi upp den andra bästa. Så ser vi då vad ser vi nu igen. Och det är faktiskt bra. Svar har vi in mot den andra svingen. Gör det så på hjärtan. Kursen fint in mot svar. Marita Lassvall och det är Marita Lassvall.